gång en skola med en lärare i mat. Hon körde jämt med ugns pannkaka. Om bullar eller pannkaka, det alltid var ett tjat. Lektionerna de blev ett skvat. Men en av eleverna blev trött en vacker dag. Tog mot till sig och reste sig och sa: torsk eller fin, fin kyckling, kastor eller präktig korv, smått och gott i en krustad med rätta krutor, det gör en glad. Fröken, fröken, vill vi göra något annat? Jo, fröken, jag måste få gå ut ett tag. Rektorn ville tala med fröken. Ja, det var bråttom, sa han. Nu ska ni få se på yoga här. Det fina med den här kycklingen är att man kan laga den utan att tina den först, förstår ni? Att den har ingen inkrom inne i. Eva, ugnen är väl på 175 grader, va? Ja då. Man bara saltar och så penslar man hela yogen med Kai-P's grillolja. Kvick kyckling var det här. Nej, vänta, vänta. Vadå då? Till en sån här Bosco stekpåse. Mamma visste om jag skulle göra med den. Maten blir godare med Bosco stekpåse. Det går åt mindre matfett och den goda aromen stannar kvar. Kycklingen steker i eget spad. Påsen är testad av ICA Provkök. Försluten och klipp lufthål på ovansidan så samlas ingen ånga. Påsen tål 200 grader ugnsvärme och passar i alla slags ugnar. Och efteråt är ugnen alldeles ren. Klipp ett snitt i ena hörnet och samla upp den goda koncentrerade skyn. Allt blir saftigare och godare. Kött, fisk och fågel med Bosco stekpåse. Här ska vi korvgryta. Ni inte vilken korv som helst. Skånska det vara. Först tar man av skinnet så här. Och sen skär man den i strimlor. Lök ska man hacka. Och fräsa. Och så korven. Den ska vara lite brun sådär. En burk Campbells oxfansoppa. En dess lite grädde, ketchup, tabasco, vitlökssalt och pepparmix. Om några minuter är det klart. Jag ska göra skankassler i ugn. Skär kasslen i skivor så här. Och så tar man hackad persilja och citronskal. Det ska man lägga emellan skivorna. Jerke, jag kan väl få en sån där stekpåse utav dig. Och så in i ugnen. 200 grader i 20 minuter. Och fisk ska vi ha. Det gillar jag. Frionor torsk är modellen. Den kommer nämligen direkt från ishavet. Man fattar ju att den verkligen är färsk eftersom de fryser in den så snabbt efter fångsten. När man tinar upp ett sånt här frionorblock så får man fina hela filéer. Det är ju bra till vissa rätter, till exempel om man vill lägga något emellan. Man bara kryddar lite så här med salt och pepparmix. Så tar man tomatskivor, paprikaskivor och så likadant ovanpå. Inte en gnutta fett vid tillagningen. Här är det nyttigt, proteiner och vitaminer. De kommer! Gästerna måste göra en entrérätt. Krustader med något gott i. Hörrni, vad menar ni med att... De här företagsamma eleverna lagade fiskrätten med torsk från Frionor. Korvgrytan och kasslen med produkter från Skan. Kvickkycklingen kom från Kronfågel. Och så Rams krustader, Campbells soppor, Loris kryddor, Kai-P's stek- och grillolja. Och från Bostik kommer den praktiska stekpåsen. Om ni köper den nu och skickar in ett köpbevis plus en kupong som finns i butiker eller annonser, så får ni pengar tillbaka.